Hejsan. Hej. Vad heter du? Jag heter Björn. Kallas för Swordlord. Riktiga Björn. Ja, nästan så. Vad gör du på någonting idag? Jag tillverkar och säljer mina egna svärd. Du tillverkar själv? Jajamän. Tillverkar dem helt och hållet från grunden. Och försöker göra dem så nära det medeltida som möjligt. Okej. Spännande. Ja, och så gör jag även yxor. Också? Ja, i olika modeller. Okej. Nu har jag ju tyvärr bara två svärd kvar. Men de här är väldigt bra stål i. Oj, de är riktiga. De är riktiga, ja. Så akta Björn. Ja. Och då ingår det, och sen har jag ju då skäggyxor. Ja. Kallas de för. Och de var väldigt populära. För bönderna fick inte äga vapen på den här tiden. Och då hade de sådana yxor och kallade dem för timmeryxor. Men sen upptäckte de stridande att de var ju utmärkta att använda för att kroka över skölden och dra bort skölden för att komma åt och slå med ett svärd. Och till svärdena så ingår det ju skidor. Också? Ja, och de är tillverkade som de var på den tiden också. Det är trä invändigt. Det är trä? Ja, invändigt är det trä. Det ser man där. Och sen är det då, har jag lagt ett mönster av garn under. Och sen är det klätt med skinn. Så jag försöker att efterlikna hur de tillverkades på den tiden. Även när det gäller vikt och balans. Bra jobbat. Ja, tack. Tack ska du ha.